robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och skoj och bygga någonting skoj. Det går motor och en hur. Här kommer Leo, hej! Och vännerna med. Leo! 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 Lastbilen Leo. Leo, Lea och Lifty leker i sanden. Vad gör du, Lea? En båt. Och Lifty gör en stjärna. Lea och Leo har en röd sandform. En till båt är klar. Det här är grävmaskinen Skop. Titta! Har du sett vad många båtar vi har? Oj, oj! Jag tycker vi sätter båten i vattnet. Det är nog ingen bra idé. Det är ju ingen riktig båt. Det är ju bara en sandform. Men vad har du gjort nu? Ni måste ta upp båten ur vattnet. Det är ju en form. Den kommer sjunka. Oj, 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 oj. Skop åker så fort han kan. Robotarna står på bron. De fiskar. Röda roboten, vakna! Du har fått en båt på kroken. Vänta! Tappa den inte! Plask! Oj, båten trillade ner i vattnet igen. Halloj! Vad håller ni på med? Vi försöker fånga en båt. Men var är båten? Den driver iväg med strömmen. Det beror ju på att det bara var en vanlig sandform. Oj, titta! Lea är arg nu. Var inte arg, Lea. Vi kan nog hitta en till båt. Vet ni, det vi behöver är en motorbåt! En radiostyrd båt, så att den inte försvinner iväg. Leo, har du delar till en motorbåt med dig? Ja. Då sätter vi ihop delarna. Det röda skrovet. Två batterier som driver motorn. Själva motorn. Båtens däck med styrhytt. En propeller. Ett roder. Och antennen till radiostyrningen. Båten färdig. Nu ska jag sätta ner den i vattnet. Oj, oj. Vänta lite. Jag tror vi behöver en radiosändare först. Häng med. Bilarna åker till Liftys affär för att välja en radiosändare. Här finns tre olika sändare. Vilken ska de välja? Den här blir bra. Tack så mycket! Då ska vi se om sändaren fungerar ihop med motorbåten. Rodret fungerar! Propellern också!
Då är det dags att leka! Jag först! Jag vill också köra! Jag med! Och jag med! Vi ska inte bråka, vänner. Vi kan använda en ramsa istället. Och jag kan räkna ramsa. 1, 2, 3. På det fjärde ska det ske. Ja! Vilken tur Lift du har. Han får börja köra motorbåten. Motorbåten åker framåt. Här går det undan. Och den funkar inte. Vänd nu! Det går så fort. Båten är på väg längs strandkanten. Lifty är en bra kapten. Plask! Du är jättebra på att köra motorbåt. Den lila roboten vill också pröva att köra motorbåten. Följ efter båten, bilar. Här kommer en bro. Oj då, motorbåten körde på grund. Men titta, här ligger ju sandformen. Men så bra. Vems tur är det att köra motorbåten nu?